Skådespelaren Stig Grybe har avled, avlidit. Det här bekräftar nu hans dotter Isabella Grybe för Nöjetsbladet på Aftonbladet. Stig Grybe blev 88 år gammal. Det var på onsdagskvällen, alltså igår kväll, som han gick bort. Isabella Grybe skriver i ett sms till Nöjesbladet att pappa somnade in lugnt igår kväll efter en tids sjukdom. Stig Grybe har ju under sin karriär jobbat med namn som Povel Rammel, Martin Ljung och Brita Borg och för många så är han nog förknippad med karaktären Ante Nordlund från Mobacken. Han har ju också gjort rösten i flera animerade filmer däribland Djungelboken, Snövit och de sju dvärgarna och Dunderklumpen. Grybe har även gjort en mängd teater och uh, musikalroller. 1993 så vann han en Guldmask för bästa kvinnliga biroll för sin tolkning av Fröken Bock i Karlsson på taket och sju år senare så vann han en Guldmask för bästa manliga biroll i musikalen Me and my girl. På vita duken så har han också spelat allt från 91an Karlsson till Tomten i Anders och Måns julkalender Skägget i brevlådan från 2008 och hans allra sista filmroll gjorde han som 82-åring 2011 i åsa Welcome to Knohult. Familjen har då sagt att de gärna vill bli lämnad i fred. Det här beskedet fick vi idag alltså att Stig Grybe ska ha avlidit 88 år gammal. Han ska ha somnat in igår kväll. Stig Rybe är ju född på Söder i Stockholm men uppväxt i Vimmerby och Söderköping. Han gick eh, Kalle Flygares teaterskola efter realen och eh, 1947 så etablerade han sig som skådespelare och eh, komiker i Sveriges nöjesvärld och han slog igenom för hela Sverige som radiofiguren Ante från Mobacken 1957 och eh, många känner nog igen honom därifrån i den rollen. Han har ju också och då jobbat med flera kända namn från teater och nöjeslivet på 50-, 60 och 70-talet. Eh, han höll sig kvar längst av dem alla. Han gjorde då så sent som vid 82 års ålder sin förmodligen då sista filmroll. Eller gjorde då sin sista filmroll, får man ju då säga, som greven i Åsa-Nisse, knohult. Stig Grybe blev 88 år gammal. Hans dotter Isabella bekräftade i ett sms till Nöjesbladet på Aftonbladet att hennes pappa somnade in lugnt igår kväll efter en tids sjukdom.